Det är jättebra för Frida. Det är superbra. Jag tror hon är jättenöjd. Mm. Och som jag sa innan, det här är bara bonus inför slalomen. Hon vet att det är då som det gäller för henne. Mm. Men det absolut roligaste med svenska ögonsätt, det måste väl ändå vara att Estelle Alfond är snabbast i det andra åket. Och så sa jag lite så här skojsamt till Helena förut att vore det inte kul då om storslalomet var som störtlopp, att det bara var ett åk, för då hade Estelle vunnit det här. Ja, det hade varit skönt, va? Jag tycker ju det är charmen med störtlopp, att man bara behöver göra det en gång och att då ska det stämma liksom. Men nej, jag tror Estelle är bara glad. Alltså inte bitter, att kanske lite bitter att det inte får stämma i två åk. Men jag tror hon vet att hon har framtiden för sig och att hon kan vara snabbast i en OS-storstalom är så häftigt. Mm. Hon blir, ska vi säga, hon blir 16:e idag och klättrar 10 placeringar i det andra åket, vilket är fantastiskt kul. Vi hade ju även Sara Hector, hon slutar 10. Den här, hon fick inte riktigt till det i sitt åk. Nej, hon är nog jättebesviken. Nej, men hon såg lite, som du sa, överladdad, kan jag tänka mig. Att så här, hon får inte fason på tankarna och vill för mycket och så flyter inte på liksom, i åket. Mm. Kraften sticker åt alla möjliga håll. Liksom. Men nu är det ju en slalom som väntar där vi kanske har mest förhoppningar på svenska medaljer. Men sen kommer ju också en lagtävling längre fram under de här olympiska spelen. Mm. Och utefter det här, vilka skulle du sätta i det svenska laget om man ser till hur åkningen såg ut idag? Det är så svårt. Frida ska ju vara med. Och Andrea och Mattias tycker jag är givna. Men sen den där andra damplatsen, den är svår. Men jag, beroende på hur det går imorgon för Anna Sven Larsson, som jag tror jättemycket på, så tycker jag att hon ska få köra. Mm. Väldigt spännande, för lagtävlingen för svensk del har ju varit väldigt, väldigt framgångsrik under många år. Så att det är verkligen någonting att se fram emot under de här olympiska spelen. Ja, ja. Det blir så kul.